Jag har målat utomhus idag. Utöver de vanliga förberedelserna, preppa papper, fukta färglådan, så kan det vara bra att plocka bort störande moment, rensa bort ogräs och så ska man filma, vill man gärna vara snygg i håret. Och så ska vi försöka hitta någonting fint att måla. Och idag håller jag mig hemma i trädgården. Just nu blommar mina fantastiska brandliljor. Jag är lite stolt över dem. De har nog suttit säkert 100 år på den här bergsknallen mitt i trädgården. Så jag har förberett min sittplats. Så här ser slutresultatet ut. Alternativt så här om du inte vill teckna med tuschpenna efteråt. Jag har valt att ta bort bakgrunden och bara fokusera på den här blomlådan och liljorna. Jag målar på ett torrt papper och lägger lite grundsträck kan man säga. Jag formar kullen med grön färg och sen skjuter jag ut den med en sån här fjäderpensel. Ruggar upp den och skapar gräs. Och då har jag lite ljus som kommer bakifrån så jag försöker att lägga gul färg till vänster. Sen har vi lite skugga bakom gräset. Och ner mot höger så går jag ur fokus så jag vattnar ur färgerna och lägger i lite mer blått. Som finns i skuggan. Jag ska måla den här blomlådan. Då använder jag blått och sen kommer jag lägga i lite brunt också. Ganska okomplicerat. Jag låter den smälta ner i gräset. Det gröna på pappret är fortfarande fuktigt och nu lägger jag i blomstänglarna. Ser man så? Skaften. Ja, liljorna i alla fall. Och sen bladen i den här krukan. Det är blomstertobak för den som undrar. Den har precis börjat blomma men det syns inte i den här bilden. Lägger försiktigt i lite mörkgrön. Den här heter perilengrön. Och nu ska jag lägga på det orangea som kommer synas väldigt bra. Så jag är lite försiktig med hur mycket färg jag lägger i. Eftersom vi ser blommorna på avstånd så kommer formerna inte vara särskilt tydliga. Utan det blir mest som små pluppar. Jag lägger på plupparna och sen går jag i med lite vatten här. Så att de flyter ut lite grann. Jag glömde måla bladen. Och jag kan komma undan med att teckna små kryss längs skälken. För att bara markera dem. För att ge kullen lite struktur så använder jag en ganska torr pensel som jag lägger på sidan och bara drar lätt över pappret. Och för himlen så använder jag först rent vatten och solfjäderpenseln och sen går jag på med lite cerulean blue. Jag ville ha lite liv i himlen så jag använder cirkulära rörelser.
För att förstärka illusionen eller intrycket av en skugga på högersidan här så gör jag det lite mer suddigt. Ofta så är kanter och färger mindre markanta på skuggsidan. Och så är konturerna skarpare på där ljuset ligger på. Jag lät målningen torka ordentligt innan jag skar ut den. Och här fyller jag i lite markeringar och konturer med en tuschpenna. En del av min trädgård har åkt ner på pappret. Jag vill passa på att tala om att jag tar semester ett par veckor. Tittarsiffrorna går ner ganska mycket nu på sommaren när vi har annat för oss än att sitta inne och måla. Så jag önskar dig en jätteskön sommar, så kommer nästa video den 12 juli. Ha det bra så länge!